Det här är inte klokt. Vad ska vi säga? Det här kommer inte gå. Det blir ju... Hur lång tid har vi på oss? 11 minuter. Skärpning. Det här är inte så himla kul, är faktiskt inte det här ändå. Tänk om det här var att jag var tvungen att gå ut alltså, så här nu. Det går inte. Jag kan inte. Jag kommer bara väska. Jag tycker det är roligt. Jag tycker det är kul att se texten bara. Inte ha det här. Nu ska vi... Tack. Nåda. Jag blev så nervös också för Ester kom in och var så bestämd, tyckte jag. Nu skrattar jag ännu mer. Man kan nästan tro att jag går på någonting med det. Det gör jag faktiskt inte. Kanske det som är felet. Restaurang. Fan, ska jag börja ju? Okej. Fan. Det här är jätteklokt alltså.